Ja, efter lite strul så har vi nu kommit ombord den här rundtursbussen i Cancun. Först var det bara vi ombord, sen kom det några till. Och vi fick växel i många olika typer av betalningsmedel. Den här turen ska ta oss längs havet, förbi hotell och turistområden. Det är det här.